Tjena! Mitt namn är Rebecca. Jag är en cosplayer från Norrland. Jag har hållit på med cosplay i några år nu och jag tycker det är jätteroligt, precis som alla andra, så jag älskar communityn allt. Och syftet med min video då dock, som ni kanske sett på den fina titeln, är att jag ska sitta och diskutera min cosplay som jag har gjort. Och då verkligen gå in på en specifik detalj som är armarna på dräkten. Jag cosplayade karaktären Usui från Dramatical Murder. För er som inte känner till karaktären så visar jag nu några bilder. Här. Som ni ser, jag var jättesnygg och de andra var jättesnygga som jag var med på meetupet. Det var riktigt roligt. Det har varit lite komplikationer för mig med att folk har ställt frågor om hur har jag gjort dräkten. Och de ställer mig frågan när jag först berättar, alltså före själva proceduren. Jag var men jag ska göra den här cosplayen och bara, fan tänker du göra den? Jag svarar, vad tänker jag göra? Under själva processen så kommer folk fram till mig och undrar, men hur går det med cosplayen? Hur gör du den egentligen? Och jag förklarar, återberättar igen, så här gör jag dräkten just nu. När jag väl är på konventet så kommer ju folk fram till mig och frågar, men hur har du gjort dräkten? Det förstår jag ju. Det tycker jag är jätteroligt att bara fråga. Och jag förklarar, men så här har jag gjort dräkten. Rolig fakta är att varje gång jag förklarar, men så här har jag gjort den. Av de här materialen har jag gjort min dräkt. Då har de varit jättefundersamma. Och varit bara, oj då. Ja, smart. De har verkat väldigt fundersamma. Och det blir jag lite irriterad på för att jag vet inte hur jag ska förklara för att få folk att förstå hur jag har gjort dräkten där på plats då. Och det är så många som har ställt frågan nu, speciellt nu efter konventet. Folk har liksom kommenterat mina bilder som jag har lagt upp på diverse olika medium och frågat, men hur gjorde du dräkten? Och jag kan inte svara på er alla samtidigt så jag väljer, jag skickar den här videon ut på YouTube. Den får ligga där ute så kan jag bara folk bara, gå och kolla på min YouTube-video, då har du problemet löst. För så gör man i dagens lata era, för jag är lite lat. Då börjar hela sagan på hur jag bestämde mig för att göra den här cosplayen. Ja, min tvilling började spela spelet. Och tvingade mig att spela spelet. Så jag satt där och spelade spelet. Och den karaktärdesignen jag tyckte var häftigast var på just Usui. Och sen också det för att göra många armar. Det kändes som en utmaning. Jag vill göra cosplay som känns lite mer som en utmaning. Så jag kände att den cosplayen vill jag göra. Så jag valde att jag ska göra den. Problemet var, jag har ingen aning om hur man gör armar. Så jag gör som alla andra cosplayer, jag googlar skiten jag inte vet om det. Så det blev en väldigt lång googlesök för det finns ingen annan som tydligen har gjort armar. Eller låtsasarmar typ i den mängden förut, så det fanns inte så mycket att hitta. Men till slut så hittade jag en skräckblogg där någon hade gjort en arm som kom ut ur bröstet på dem. Så verkligen bara splashade allt och typ av hjärtat i handen. Och då förklarade de att de hade gjort den handen i tejp. Jag bara, jättebra. Då ska man väl tänka på, när man gick i skolan och lekte med tejp i skolan. Då bildar man ju tejp runt fingret. Tills dess att, tills att det satt och hade sin egen form. Och sen drog man löst den eller klippte upp den. Beror på om man kom lös ur den eller inte. Man fick ju väldigt mörka fingrar för blodstopp och sånt där. Så det tänkte jag, det här ska nog funka. Men jag var lite fundersam först. Så när jag väl satt där och läste bloggen så tänkte jag, nu gör jag det här. Testa att tejpa upp min arm. Och det gick jättebra att tejpa upp armen. Men att klippa upp den tog lite längre tid för att jag sitter och klappar på mig själv. Så jag rekommenderar alla som tänker göra armar att be hjälp av en kompis. För du kommer att vilja göra armen efter din egen arm. För du vill ha rätt proportioner. Ska du ha en arm som tittar dit upp och så har du dina riktiga armar slänger omkring. Då kan inte armen vara för kort eller för lång eller vara för tjock eller för smal. Eller. Det är mycket som man måste tänka på. Proportionerna måste vara rätt, annars kommer det inte se bra ut. Jag ska visa min cosplay. Så nu ska jag visa. Jag ska börja med att visa armarna innan jag visar materialet. Det finns inget sätt att transportera dessa armar utan du måste ta dem i en jättestor påse eftersom resväskor tycks inte vara tillräckligt stor för att kunna behålla något sånt här vackert inom season. Gud vad smutsig de har blivit nu. De tog mig ungefär 2 veckor att göra. Jag tog min egen arm som form så du kan se att det är mina händer. Speciellt om vi jämför här nu. Men det där är min hand. Det ser ut så. Jag återkommer till de här armarna strax. Jag ska visa er nu vilka material jag använder. Materialerna jag har använt är tidningspapper och diverse tejp faktiskt. För det du gör, det är att du tar den här tidningen. Jag ska visa er nu exakt hur det går till. Du tar ett bit papper för att tejpen inte ska fastna på din hud. Sen tar du pappret till ryggen runt och sen tar du tejpet och går runt. Jättemånga varv tills att det sitter och kan hålla upp sin egen form. Sen klipper du löst och själv ur det. Stoppar det med tidningspapper. Som man stoppar upp ett gosedjur eller en kudde. Du stoppar upp det med tidningspapper och sen så tejpar du igen det igen. De kan bli lite tjockare än din egentliga size, men det går att göra genom att när du klipper upp så kanske du viker in den lite grann och sen så har du det fixat. Så jag ska demonstrera för er.
Vi kan göra ett pekfinger. Den här tidningspappret vill verkligen inte vara med nu. Okej, tar vi så här. Vi går runt tidningspappret så. Vi tar tejpen. Och nu gäller det att du inte går för tight. Du måste hålla dig ganska lagom hur tight den är. Det ska väl ligga så mycket tätt nu du kan. Men du får inte gå för tight för då stoppar du blodflödet och får blodcirkulation och får du lila fingrar. Det är inte bra. Speciellt om du väljer att jag ska göra en arm. Och sagt, det är bara att fortsätta gå runt. Bara fortsätta gå runt. Så ja, det går åt väldigt mycket tejp till det här. Så försök krama till det för att få till formen bättre. För att vilja böjda fingrar så måste du hålla fingret böjt när du börjar tejpa. Så du tejpar runt det böjda fingret. Nu tog jag ett rakt finger för att det är lättast. Helt enkelt så är på fram sax. Så man klipper på insidan eller utsidan, spelar ingen roll på fingrar. Så. Och sen kommer jag lös. Så ett finger här. Eftersom det är tidningspapper inuti dessutom så kan du skriva på insidan vilket finger det är till vilken hand. För att det som är att ska du göra en hand då måste du ha alla fingrar. Och sen så tar du tidningspapper runt formen. Ska vi säga att du ska ha en hand som är rak. Då måste du höja tidningspapper runt. Ungefär som det ligger på ett bandage. Ska du höja tidningspapper runt. Och sen ska du tejpa på det viset också. För sen ska du sätta dit på varje finger en för sig. Ska du göra en hel arm. Då tar du en större bit tidningspapper. Ska visa. Snurra runt det på armen. Så snurrar runt på armen och sen så går du lös med tejp igen. Någonting du måste tänka på när du ska klippa upp det där sen att du inte klipper på insidan. För många tycker men vi har sömmen på insidan av armen för att då syns den inte sen. Den kommer inte synas sen hur smal det är. Men problemet är att klipper du på insidan av armen. Här har du ganska mycket mjukt kött. Så det går svårare att klippa i för när det trycks ihop. Då kommer det gå lättare att klippa det med när du kommer med saxen här. Det kan bli större skador så gör det helst inte. Här vidare så har du inte så mycket mjuk hud utan den ligger där under själva processen. När du går här med saxen då kommer den lite i vägen. Speciellt när du kommer på till armbågen. Det här inne i armvecket och klippa, det är ingen bra idé. Pratar utifrån erfarenhet. Silvertejpen som jag plockade fram och visade nyss, den använder jag inte till att göra armarna eller händerna. Utan jag använder för att kunna binda ihop alla armar till en ryggsäck. Som jag sen kunde he runt armarna här och sen knyta här framme. Om jag tar upp armarna igen så kan ni få se att jag gjorde en ryggsäck av silvertejpen. Och för den här är den som går bak på ryggen på mig. Och de här är liksom axelbanden. Och sen så har vi 2 stycken snören som jag knyter framme på bröstet. Så då sitter jag fast i den där lilla ögonen. Och armarna sitter ganska bra där sen. Sen hur man får kunna få dem att se realistiska ut. Ja, de kommer ju inte ha rätt färg. Jag tog tyg och hällde över dem för att matcha karaktären. När jag hade valt hudfärg fick jag lov att fixa leggings till det. Jag fick lov att ha på mina egna armar. Och jag fick lov att sminka ansiktet i den färgen. I alla fall den biten av ansiktet skulle synas. Men det gick, jag blev nöjd med resultatet. För att jag behöver inte vara försiktig med de där heller. Det som är jättebra med att arbeta just i tidningspapper och tejp, att de går inte sönder. När du väl har klätt på dem så är de oförstörbara. De där har åkt i bagageutrymme på en buss i 12 timmar. Handskarna blev lite smutsig men den är hel och fin och ren. Så, alltså inte ren. En bra sak med just varför man arbetar i tejp det är för att det väger absolut ingenting. Speciellt när jag hade så många armar. De fick inte vara för tunga för att de inte skulle vara för jobbiga att gå omkring med. Resten av cosplayen är superenkel. Jag hade kartong på huvudet, gjorde mikrofonen och sjalen i ståltråd. Klänningen gjorde jag så att jag hade resårband i axlarna så jag fick dra på mig den här och sen så jag fick lov att sätta på armarna först och så drog jag på mig klänningen sen. Men den hade resårband på axlarna så jag kunde sätta ihop den så, vilket gjorde det mycket, mycket lättare att ta på och vara på sig, blev mycket mer praktisk. Och jag tror det var det liksom. Det var inte så mycket svårare än så. Det är egentligen en väldigt enkel lösning men man måste vara lite kreativ för att få komma fram till den. Men jag tror det är allt för mig. Jag hoppas att det här svarade på alla era frågor och hoppas att ni tycker om min cosplay. Fortsätt vara lika awesome som ni är och lycka till!